män som jag strukit ut, aldrig förmått mig omtala och icke vill minnas. Uppfostran och bildning tyckes bara vara masker på djuret och dygden föreställning. Det högsta vi komma till är att dölja uselheten. Livet är så cyniskt att endast ett svin kan trivas i det. Och den som kan se det fula livet vackert, den är ett svin. Livet är nog ett straff, ett helvete, för somliga en skärseld, för ingen ett paradis. Man rent av tvingas att göra ont och pina sina medmänniskor. Bara sken och villor, lögn, trolöshet, falskhet, autokomedier. Min kära vän är min värsta fiende. Min älskade borde skrivas min hatade. 6 september. Brev från Harriet, där hon förmjukar sig, vill lämna teatern och stanna hos mig. Men jag har redan skrivit till Miller att börja skilsmässan. 29 oktober. Lillan flyttade ifrån mig. Harriet kom hem från Finland. 30 oktober, söndag. Stark kontakt med Harriet, fastän skilda. 6 december. Natten till den 6, stark kontakt med Harriet. Sedan hela dagen idag. Växande slottet. Hästkasernen i trollsk belysning under det jag skrev på svarta flaggor. 2 vita gestalter står uppe i tornaltanen. 10 december. Nobeldagen. Igår kväll den 9 sände jag mitt brev till Harriet, vilket jag skrev för 14 dagar sedan. Vi skildes den 27 oktober. 20 december. Brev från Harriet där hon berättar bland annat att natten före hade arkitekt Möllers oljefärgsporträtt fallit ner från väggen och kastat en understående stor palm på golvet. Men så att den stod rakt upp som om den vore nerlyftad. Skrämda härav inställde Ems sin beslutade pariserfärd till julen. 21 december. Möllers reste ändå, men bara till Köpenhamn. Brev från Harriet. Die Ferne. 24 december, julafton. Underlig dag. Jag hade gjort mig i ordning att vara ensam hemma. Klockan 6 eftermiddag kom Emil Sjögren. Han satt vid pianot och spelade. Då ringde telefonen. Det var Harriet som bad mig komma hem till sig och tillbringa julafton där. Jag gick dit. Allt var frid och behag. Klockan 10 kom Ines och Alf. Vi superade till 11:30. Nere på gatan tappade Ines alla sina pengar i snön fallande omkull. Året efter gjorde Ines konkurs. Då erinrade jag att Harriet nyss där uppe berättat hur som hennes andra syster Dagmar fallit på samma ställe för en tid sedan och vrickat foten. Blivit liggande och ropat på hjälp, då hon ej kunde resa sig. En slaktardräng gick förbi men ville ej ta i henne. Slutligen fick hon hjälp och hemfördes i en droska samt låg till sängs i en vecka. Det var hon som skilde mig från hustru och barn. 1905. Strindberg till Harriet Bosse 1 januari. Älskade. Måste tacka dig för julafton, vilken jag gömmer som ett av mina vackraste minnen. Jag fick se dig i den infattning du skulle ha. Ensam, suverän, men med din skönaste klenod. Barnet. Och jag fick se modren avklädande sitt barn till natten. Och så skall alltid din sängkammare se ut. Du så stolt ville ha en man invid dig. Det var ett misstag som nu är rättat. Men det var för barnets skull. Jag känner mig ärad för visso.
Vårt synliga band kunde lösas, men det osynliga icke. Jag tycker det är vackert som det är, och på avstånd ser jag dig som kommen högt uppifrån. Tror icke vi är och riktiga människoväsen, utan lite högre ifrån kastade djupt ner. Därför stramar det i våra kroppshöljen, och därför vantrivs vi. I natt klockan 12 kände jag din doft som ett kort utrop, vilket jag besvarade. Undrar ibland om det är någon liten själ som längtar att få oss till föräldrar igen och som driver oss ihop. 1 januari. Dagen kall, men lugn och solig. På förmiddagen syntes mina moln över slottet. Dessa moln likna en höglänt strand på Rügen med skogbevuxna höjder och dalgångar inåt. Men det finns återkommande landskap som jag känner igen. Det är således hägringar, luftspeglingar av de höga platser som Swedenborg omtalar. På middagen visit av Axel, Maggie, Anna, Märta, Hugo, Fröding. Brev från Harriet. Kärleksfullt. 3 januari. Fastudörren stod öppen på morgonen. Stängdes men öppnades 2 gånger till av sig själv. Betyder dödsfall. Umgås nu med Harriet som förr. 21 januari. På morgonen fick jag Millars räkning på min skilsmässa. Den gick till 196 kronor. 196 är guldets tal. Utkommen på gatan flaggades alldeles som på pastorshuset när processen eklaterades. Samma hus där jag vigdes. 22 januari. Harriet och Lillan till middag. Harriet blev sjuk på kvällen. 30 januari. Harriet sjuk. Mörkt. 31 januari. Harriet sjuk. Höll på att dö på morgonen. Mörkt och dåligt väder. 1 februari. Ljusare. Solen eklarerade det växande slottet. Syster Anna på visit. Vi talade bland annat om violinsällspel. Jag liknade violinsällssolo vid boskapens råmande. På aftonen klockan 10 när jag lade mig hörde jag ett violoncellsolo i fjärran. Tänkte, nu har det kommit en sån i huset som jag skall dras med. Var hos Harriet på aftonen. Stormgräl om en servitris. 10 februari. Harriet hemma på kvällen till klockan 1:30. Efter klockan 12 förvandlades hennes ansikte. Blev gammalt och fult. Detta antyder att hon är en annan om natten. Exterioriserad. Hon var alltid ful när hon sov. Ful och motbjudande. Jag följde henne ner till vagnen. När jag kom upp och stängt farstudörren öppnades denna av sig själv. 6 maj. Min bröllopsdag med Harriet. Jag besökte på morgonen Hasselbacken. Bröt en kvist av häggen utanför det fönster där vi vigdes. På aftonen hos Harriet. Vi talade icke om dagens bemärkelse. 13 maj. Harriet på supé hos mig. 14 maj. Hos Harriet på aftonen. Tunga samtal om livets elände. Om den stundande sommaren och dylikt. På hemvägen såg jag över takåsarna ett fyrverkeri. Som försatte mig i en gladare stämning. 17 juni. Såg vackra kvinnoansikten på min kudde och på lakanen. Harriets och en nunnas. Förnummit Harriet hela dagen som en smak i gommen. Även idag har vänstra ringfingret domnat. 18 juni. På morgonen föll en kloss från matbordet utan synlig orsak. Krasch. Brev från Harriet. Kärleksfullt.
Hon vantrivs i Hornbäck. 8 juli. I onsdags och torsdags kände jag som om Harriet led mycket. Skrev igår fredag och bad henne hit. Källarmästaren här på Furusund heter Swedenberg. 1 augusti. Lämnade Furusund. 5 september. Brev från Harriet i Göteborg hos Kastegrens. Hon är i inferno. 6 september. På morgonen i Sirishovsviken låg en vit kanot utan ägare. Jämför den vita segelbåten på samma ställe 12 juni 1903. Strindberg till Harriet Bosse 13 september. Kära vän. Ann-Maries närvaro är ju en ljusning, men det är vemodigt då tredje man saknas. Hon är icke lillan längre och därför känner jag mig börja bli överflödig. Lossnar från intresset vid livet, längtar härifrån och förlorar lusten att binda mig vid värld och liv. Jag vill bara sväva över det som återstår. Vara segelklar när som helst. I Sirishovsviken, där vita segelbåten landade för 3 år sedan, har en vit kanot strandat. Den ligger där sedan 8 dagar och ingen har velat stjäla den. Jag undrar om han väntar på mig. Har kommit att hämta mig. Jag är resfärdig. Jag har använt hela mitt liv på beredelsen. Din August. 1 november. Gick på Strandvägen. Salut och flaggning med rena flaggan. Flaggdagen. 6 november. Harriet kom från Göteborg på kvällen. 7 november. Harriet till middagen med lillan. 8 november. Till kväll hos Harriet. 21 november. Harriet reste till Berlin. Lillan hos Ines Ahlqvist. 29 november. Oro. Mörkt. Vet icke vad nu händer. Harriet förnimmes i Berlin exalterad. 8 december. Förnam Harriet vänligt hela dagen. Ytterst. Strindberg till Harriet Bosse, 8 december. Kära Harriet, tror du vi kunna lösas ut från varandra så som vi blandat ihop våra liv? När du ängslas där borta i fjärran land så klappar mitt hjärta här uppe i mitt bröst som om det vore ditt. Ibland känner jag dina varma andedräktar stryka förbi min kind. Och då tror jag du uttalar mitt namn med vänligt sinne. Stundom har jag dig innanför rocken. Och jag är du. 1906, 1 januari. Solsken. Besökte Harriet och Lillan med blommor på morgonen. Harriet badade. Middag hos mig för H och Lillan. Frid och kärleksfullt med Harriet. 13 januari, lördag. På aftonen hos Harriet till inemot 10:00. Hon bad mig stanna, men jag gick. 14 januari, söndag morgon. Vakande efter orolig natt med ett intryck att jag var löst från Harriet. Gjorde planer att rymma. Vid 22:30 kom ett brev från Harriet. Övertygad om att det var ett slutbrev öppnade jag det med en viss rörelse. Det befanns vara ett exalterat kärleksbrev. Men på morgonen hade telefon anlänt från Harriet och meddelat att hon var sängliggande sjuk och ej kunde komma till middag. Jag var också sjuk men gick till Harriet på aftonen. Hon bad mig stanna över natten. Men jag gick. 15 januari. På aftonen hos Harriet. Giftigt. Tungt så att jag måste gå. Harriet berättade att hon haft en fasans infernodag. Alldeles obeskrivlig. 21 februari. Efter en tids olust, mörker och tvister bjöd Harriet sig till middag med Lilian
med Lillan. Vinhandlaren hade av misstag skickat en butelj champagne. Det firades då Harriets födelsedag istället för den 19:e. Ljust och glatt. Lillan skickades till Ines ensam med Harriet. 27 februari. Besökte Harriet på aftonen. Förstämning. Sjuk, låghalsad, vacker, ond, kärleksfull. Hon berättade att hon igår afton ämnat skriva mig ett slutbrev. Detta misstämde mig så att jag blev kall för hennes smekningar. Varför hon blev vred. Jag gick hastigt. Mörkt hemma. 28 februari. Hela dagen mörk. Telefon från Harriet som jag ej besvarade. Kändes som om det var slut. Kolmörkt. 1 mars. Mörkt och tungt till middagstid. Återigen erfor jag som om ljuset kom från henne och barnet. Harriet telefonerade och bjöd sig till kvällen. Hon kom. Det blev ljust igen. Jag hade blommor och champagne, super. Hon spelade. Det var härligt. 2 mars. Hemma på aftonen hos Harriet. Lillan badade. Det var ljust, varmt, fridfullt. Nu vet du det. 5 mars. Harriet reste till Finland. Strindberg till Harriet Bosse, 13 mars. Kära barn, du stormar och tränges. Idag den 13 mera än eljes. Din August. 2 maj. Besökte Hasselbacken på morgonen. Brudhäggen grönskade igen. Bröllopsdagen var den 6 maj 1901. 3 maj. Harriet kom hem från Finland. 5 maj. Harriet, Lillan och jag åt middag på Lidingöbro. Åkte hem över Djurgården. 22 september. Natten till dog Levertin. Förmiddagen ljus. Goda underrättelser från Malmö att fröken Julie gått bra med August Palm. På morgonen gick jag ner Strandvägen i glad håg. Fortsatte Hamngatan, såg Klara kyrka med skola och omgivning där varje hus var ett minne. Kom ner på Vasagatan, såg Klara folkskola där jag tjänat, passerade Vasateatern där Mäster Olof och Lyckopär spelas. Kom upp på Kungsgatan, såg ett rysligt porträtt av mig själv. Gick uppåt Hötorget, Badstugatan, Bastugatan, Oxtorgsgatan med huset där Sippels och Wieselgren bodde. Gick Regeringsgatan förbi Jakobs skola och Axels bostad. Ner förbi möbelhandlaren där jag tog upp sista bosättningen, men hela tiden drog det upp till Stureparken. Till Lillan och Harriet. Och jag fick för mig att jag måste dit och medföra Lillans skolavgift och en parfym åt Harriet. Jag hade på vägen försökt mig komma in till flera parfymhandlare, men det var stängt. Nu försökte jag ånyo och efter flera försök fann jag fransk muguet, men icke syren, som jag sökte. Därpå sökte jag blommor i en blomsterhandel, men fann icke några. Gick upp i Stureparken 3, där sken solen. Där var vackert. Harriet och Lillan vore vänliga och tacksamma. Gick sedan hem till Karlavägen och tänkte, det här liknar ju en dödsstund då hela livet drar förbi. Och jag tänkte skriva om denna morgonpromenad som på 1,5 timme gav en repetitionskurs av mitt liv till nu. När jag kom hem kände jag livet lätt och ljust. Något tryckande hade bortfallit. Jag tog mig ledigt och kom i helgdagsstämning. Erhöll goda brev, även pengar. Vid 2-tiden fick jag veta att Levertin dött 10:00 på förmiddagen. Men visste det ej förut. Detta är obegripligt. Han dör, men jag genomgår min
agoni. Och Harriet skulle ha en parfym emedan han stank. 6 oktober. Syster Annas bröllopsdag. Det är jämnt 5 år sedan Harriet kom igen. Hon gick den 22 augusti 1901, som var hennes namnsdag och min fars födelsedag. På morgonen mötte jag en ensam stor hund med nosgrimma vid Sirishovsviken och en häst med nosgrimma stod utanför min port. August Bondesson stinker mot mig ur sin grav liksom Levertin gjorde, då hans recension mot Nya svenska öden trycktes efter hans död i Svenska Dagbladet. Bondesson hånade sin far när denne dog för ett par år sedan, att han återfunnit sin barndomstro. Bondesson blev galen, inspärrad och dog. Om han innan dess återfann sin barndomstro får man icke veta. Det aktade sig att omtala. På aftonen hos Harriet, tungt och giftigt, falskt alltihop. Hon kom och kelade med mig, men jag var kall. När hon drog sig tillbaka ändrades hennes ansikte till Miss Hopps. 28 oktober, söndag. Natten till. Vaknade strax före klockan 2 vid ett fientligt anfall av Harriet, tycktes det. Med hjärtklappning och ont in i huvudet, alldeles som förr. Då hon i vår sängkammare överföll mig i sömnen med hypnotiska manipulationer. Jag hade drömt att hon retat mig. Och jag slog henne i ansiktet. Och när hon endast svarade med onda, hånfulla blickar bad jag Gud att hon skulle övergivas av släkt, vänner och tjänare så som hon skilt mig från alla mina. Och att hon måtte uppätas levande av maskar. Somnade om och drömde återigen fientligt om Harriet. 5 november. Har icke sett Harriet sedan den 6 oktober, då jag drog mig tillbaka medan hon väntade sin friare, docenten Kastren, och jag icke ville vara i reserven. Om han kommit vet jag inte. 10 november. Att beakta. Sedan jag lösgjorde mig från Harriet har jag 1. Återfått klart spår på kristendomen. 2. I mitt minne försonat mig med mina svåraste fiender såsom Paul, Filip, Sigvard, Virsén, till och med Levertin. Och jag lever som om jag beredde mig på döden. Det vackra jag skrev under samlivet med Harriet synes mig nu ha tillkommit under reaktion mot hennes onda. Och genom att dikta upp henne vackert lyckades jag ibland att influera henne till gott. Hon var den ondaste människa född efter hennes egen utsago. 28 november. Förnimmer Harriet intensivt varje dag. Natten till denna dag drömde jag om vita hästar som följdes av bruna. Detta oroade mig, så att jag sökte undkomma, men då föll jag under en vit som la sig över mig. Jag kröp fram och räddades. På morgonen idag kom en kärra med en stor vit häst först bakom mig, sedan korsade han min väg på ett obehagligt sätt. När jag skulle väja, tänkande på min dröm, kom en droska med brun häst och snuddade vid mig. Kusken skrek. Jag undgick med nöd bli överkörd. På aftonen ringde i telefon. Jag gick dit. Det var Harriet. Hon talade helt enkelt om uppförandet av herr Bengts hustru som Ramft nu vill spela. Jag avstyrkte. Och samtalet blev precis detsamma som i höstas om samma ämne, samma ord. Då avbröt jag samtalet lindrigt. Ops! Jag har icke sett och icke talat vid Harriet sen 6 oktober.
7 veckor. Utan spår av sinnesrörelse fördes detta samtal och avslöts. Antingen var hon mig så likgiltig eller hade vi fortsatt samlivet i det tysta att det hela nu föreföll banalt. 14 december. Harriet besökte mig efter en paus sedan den 6 oktober. Jag besökte henne på kvällen. Allting sig likt. Ingen explikation. Efter över 2 månader. 15 december. Harriet skadat foten. Umgås med Harriet och Lillan som förr. Sig likt men icke fullt. Kyligt. Opolitligt. Falskt. Julafton. Harriet och Lillan till middag. August Lindberg kommer present. Umgås med Harriet och Lillan, men det är falskt. Hon är intim med mina händer. 31 december. Krasch med Harriet. Emedan jag icke ville gå till henne på kvällen. 1907. 9 januari. Blev hemma på kvällen utan att gå till Harriet. Det var ljust. Nu tycker jag mörkret kommer från henne och jag vill lösgöras. Vid sista återknytandet fann jag henne dummare än förr. Lika högfärdig och ond. Svart och giftig. Telefon från Lillan på aftonen. Hon bad mig komma. Jag gick dit. Lugnt och fredligt, vackert. 20 januari. Harriet och Lillan till middag. Rut och Lillan gingo till August Lindberg. Harriet stannade i gula rummet sista gången. 8 mars. Repetitionen av Lyckopers resa med Lillan och Harriet. Vad ska nu ske? 9 mars. Mörkt och strängt. Fröken Kopparberg kom i huset efter Ebba. 10 mars, söndag. Mörkt, hotande, hemskt. Ensam utan underrättelse om Lyckopär igår afton. Vid middagen förlorade jag aptiten och hade en förfärlig förnimmelse. Beklämningen fortfor till klockan 6. När hon slog 6 kom telefon från Harriet att Lyckopär gått bra igår. Det jag idag upplevat, som icke är något yttre, har säkerligen skett på astralplanet. Det liknar vad som hände 1901 i augusti-september då Harriet var borta med samma förnimmelser och självmordsmani, men icke så utpräglat. 13 mars. Harriet och Lillan bodde hos mig medan de hade flyttning. 15 mars. Allt ser likt, giftigt, elakt. Hon skyllde all sin förtret på mig. Oskyldige. 26 mars. Anna gick. Alma inträdde i huset lugnt, rent och gott. Ren mat till middagen. Lillan och Rut på besök. Telefon från Harriet. Ovilja mot starka drycker på aftonen. 27 mars. Börjar dricka öl med malört. 29 mars. Alma gick därför att jag gjorde anmärkning på förstörd mat. 30 mars. Portvakterskan städar, mat hämtas. Svinmat. Rysligt. Påskdagen till middag hos Harriet och Lillan i deras nya bostad. Denna boning var så övernaturligt vacker som jag önskat ihop den åt dem båda. 1 april. Sofie kom i huset, värre än någonsin. 14 april, söndag. Ensam,
På aftonen ljusnade det sinnet. Jag tog fram punch som jag icke smakat på 14 dagar. När jag förde glaset till läpparna spelades upp en briljant galopp i undre våningen som gjorde mig glad. 15 april. Hittade återigen en röd fjäder, men på gatan. Idag klockan 12, nu är hon 10:30, i generalrepetition på drömspelet. Eget är att detta drama skrevs efter 40 dagars lidanden, augusti till september 1901, då Harriet gått med mitt ofödda sista barn. Nu när det ska spelas har jag i 40 dagar lidit av både tryckt, svart, infernostämning och husligt elände. Solen skiner, tobaksladan är vidöppen och 4 pappersfönster, drivbänks, står lysande vita mot väggen. En viss lugn, resignerad ovisshet råder i mitt sinne. Jag undrar om icke en katastrof kommer att hindra stycket, som kanske icke får spelas. Jag har visserligen talat vackert vid människorna, men att vilja råda världsordnaren är förmätet. Kanske hädelse, att jag röjt livets relativa intighet. Buddhism. Dess vanvettiga motsägelser, dess elakhet och oregerlighet kan ju vara lovvärt om det ger människorna resignation. Att jag visat människans relativa skuldlöshet i detta liv som medför skuld är väl icke ont, men... Nyss i telefon från Harriet. Hur detta kommer gå står i Guds hand. Alldeles min mening, svarade jag. Och jag undrar om stycket får spelas. Jag tror att det redan är bestämt av höga makter, liksom också utgången av premiären, om den kommer till stånd. Det känns som söndag just nu. Den vita gestalten syns ute på altanen av växande slottet. Mina tankar har den sista tiden sysslat med döden och livet efter detta. Läste igår om Platos, Timaios och Phaidon. Undrar om jag ska dö nu eller snart. Skriver för närvarande på tåten Insel, där jag skildrar uppvaknandet efter döden och det som sedan följer, men tvekar och fasar för att blotta livets bottenlösa elände. Nyligen brände jag upp ett drama som var så uppriktigt att jag ryste. Det är detta jag icke fattar. Om man ska dölja uselheten och smickra människorna. Jag vill skriva ljust och vackert, men får inte, kan inte. Ta det som ett fasans plikt att vara sann, och livet är obeskrivligt fult. Nu slog klockan 11. Klockan 12 är repetitionen. Klockan 8 på aftonen. Jag såg repetitionen på drömspelet och led så oerhört. Fick intrycket att detta icke ska spelas. Det är förmätet och är nog hädelse. Jag är disharmonisk och förskrämd. Osalig. Fick ingen middag. Åt nu klockan 7 kall mat ur mathämtan. Återfick mina 3 kammarspel från förläggaren just nu. Under mina sista 40 dagars religiösa grubblerier läste jag Jobs bok. Visserligen sägande mig att jag var ingen rättfärdig man. Men så kom jag till 22 kapitlet där Elifas tisbiten avslöjar Jobb. Du tog pant av din broder utan sak. Du plundrade det utblottade på deras kläder. Åt den försmäktande. Åt den försmäktande gav du inte ett vatten att dricka. Och den hungrige nekade du bröd.
Har icke din ondska varit stor, och hava dina missgärningar ej varit utan ände? Då förföll hela trösten av Jobs bok, och jag stod där igen, övergiven, rådvill. Vad ska en stackars människa hålla sig till? Vad ska hon tro? Rår hon för att hon tänker galet? Igår läste jag Plato, Timaios och Phaidon och fick så mycket motsägande visdom att jag på aftonen slungade mina andaktsböcker och läste Gud som haver barnen kär med fullaste hjärta. Vad ska nu hända? Gud hjälper mig. Amen. Kastegren hemma på kvällen. Modstulna. Natten lugn. 16 april. Läste korrektur på Svarta fanor skriven 1904. Tvekade om boken var ett brott och borde inställas. Slog i Bibeln och fick upp Jona bok. Där profeten tvingas fram att profetera även när han dolt sig. Detta hugsvalade mig. Men det är en fasans bok. 17 april. Idag går drömspelet. Stilla snöfall på morgonen. Läste i Jobs bok sista kapitlen där Gud straffar Jobb för hans förmätenhet att vilja mästra hans verk. Jobb ber om förlåtelse och blir förlåten. Lugnt och grått ända till klockan 3. Då kom Greta och berättade om att jag vore förslagen bli hedersdoktor i Uppsala vid Linnéfesten i maj och att generalrepetitionen av drömspelet vore refererad välvilligt. På aftonen ensam hemma. På slaget 8 ringde det på dörren. En flicka kom med en lagerkrans med 3 rosor av anonym och inskrift sanning, ljus, frigörelse. Huvudet på kakelugnen. Då jag har honom att tacka för så mycket. Men idag har barn spökat. I morse när jag gick ut ur porten mötte jag först en fru med en liten flicka. När jag kom hem hade jag ett larmande barn och en gumma före mig. Jag blev så beklämd att jag försökte vänta ut dem, men det var omöjligt. När jag måste gå förbi dem sade gumman visande tänderna åt barnet: gå inte och ring på dörrarna du. Sedan på middagen, när jag låg i gula rummet, piskades ett barn 3 gånger under rysliga skrik i huset bredvid. Vad betyder detta? Är det ett svar på tal? Drömspelet? Människorna är lika med elaka barn. August Falk på besök. Tobaksladan stängd, men utanför såg jag en stor grå gås. Det var en dyngskottkärra. Slottet, lika med kasernen, är mörkt ikväll. Gökklockan hos grannen slog. Högst ovanligt. Har förr betytt fasor, men sista gången bra. Klockan 11 på aftonen kom telefoner från Harriet Kastegren och Ranft att drömspelet lyckats. 18 april. Stormigt i sinnet. Hatet rasar mot mig. Även Harriet som svurit undergång åt pjäsen på avstånd. Avundshatet i följd av succéns. Falk på besök. Hittade en sten i trappan. Axel hemma på aftonen. Obs. Efter 40 dagars fasta och trassel, lidanden av alla slag, synas mitt i båda händerna djupa hugg, såsom av stora spikar, i lika med stigmatisering. Är det påsk för mig? Ska jag korsfästas igen? Så som jag korsfäst Kristus. Igår dödstankar och väntar på en katastrof. Nu har jag även druckit öl med malort, i lika med galla, en hel månad.
I ett av mina fönster på Banergatan 31 står nu en liten vit kutter, en leksak, med fulla segel. Vid rodret sitter ett barn med blå mössa. Denna dagbok om vita båtarna i Djurgårdsbrunnsviken. Och sedan märkte jag in i båten en liten vitklädd flicka. Harriet och Lillan på besök. Mycket vänligt. Kering har skickat mig i dessa dagar Klingers raderingar om döda barn. Det varslar barndöd. Under dessa pinsamma 6 veckor då jag bland annat fått urkokt och smutsig mat och med jobb klagat. Vem vill äta den mat som ej har smak eller sälta? Och vem finner behag i slemörtens saft? Så svarade Hesekiel 4 kapitel. Tillredd som kornkakor skall maten ätas av dig, och du skall tillreda den inför deras ögon på bränsle av människoträck. Och Herren tillade, likaså skola Israels barn äta sitt bröd orent bland hedningarna. När profeten klagade fick han den nåden baka på kospillning, lika med förebild av Jerusalems förstöring. Då ber jag, berättande detta för Axel, så började blixt och oska. 22 april. Nu har drömspelet gått bra sen förra onsdagen. Det var väl tillåtet alltså, men jag måste lida fram till det. Disharmonin kvarstår ännu, men icke fullt. 23 april. Axel hemma på kvällen. Jag talade om att jag fått så smutsig mat att jag icke kunde tacka Gud för mat. Då jag samtidigt skänkt tiggare 2 kronor till och med till middag. I detsamma strök en blå blixt förbi salsfönstren och strax efter dundrade åskan. Detta skedde 3 gånger i rad. 24 april. Ellen kom på aftonen. 25 april. Liten ljusning i sinnet. Stora molnberg i norr. Harriet och Lillan på besök. 26 april. Mörkt. Apatisk, sysslolös, intresselös. Kan ingenting göra. Försökte skriva om Linnés system, men förlorade intresset. Frös vid middagstiden en dödsfrossa. Åt utan lust. Slog upp i Bibeln och fick upp Jobs bok Förebråelser att ha hädat. Ville läsa i psalmisten, men då bultade det i väggen. Efter middagssömnen fann jag termometern på fönstret bortryckt. Denna termometer som ingen av oss ville sätta upp, emedan ingen trodde på varaktigheten av vår förening, blev liggande och kastad omkring. Hamnade i en låda när slutligen Harriet gått sin väg. Ur huset satte jag upp den. Varför är den nu loss? Och vem har gjort det? Harriet känns vänlig hela dagen. Mycket. För mycket. Harriet har reset ikväll i drömspelet. 1 maj. Harriet reste på ett turné. Lillan till middag. Kall, främmande, vanartig av fru Möllers uppfostran. 2 maj. Lite ljusare i sinnet. Tänker på idyller och hederdikt. På eftermiddagen sov jag och vaknade i extas. Havande i drömmen återsett min ungdom Dalarö 1871. 9 maj. Kristi himmelfärd. Brev från Harriet. Ensam hela dagen. Hon pinas och beklagar sig. Detta visste jag. Och vem som pinade henne.
Strindberg till Harriet Bosse, 12 maj. Harriet. Behöver jag skriva till dig? Du känner ju mina tankars gång och mina känslor, så som jag dina. Det du skrev mig visste jag förut, och vem som plågade dig fastän ingen sagt det. När du lider är jag dig nära och lider med. Men när du gläds kan jag icke alltid följa, då livet ställer dig på fiendesidan. Jag kan icke glädjas åt en oberättigad framgång som sker på min bekostnad. Jag vänjer mig nu vid den stora ensamheten i sommaren och hoppas intet mer av livet, då allt visat sig ohållbart, övergående förgängligt. Jag kan icke se din bostad, emedan främmande väsen finns där, och din bostad är dock så fullkomligt skön som om jag skulle ha önskat ihop den åt er två, dig och barnet. Jag kan icke talas vid dig, ty jag har intet att säga som kan sägas. Jag längtar icke se dig, ty jag ser dig när jag vill, så som jag vill. Människorna och livet sökte skilja oss på ett sätt, men jag tror att vi råkas ändå, någon gång, annorstädes. Ty vi är nog i släkt och kunna således aldrig upphöra vara det. Din namnlös. 14 maj. Förnam Harriet vänligt, intimt, ända till middagen. Då försvann hon. 16 maj. Läste sista korrekturet på svarta fanor. Nu återstår väl att tömma sista kalken. 17 maj. Bror Oskar hemma till kvällen. 18 maj, pingstafton. Harriet förföljer mig från morgon till middag. Fick ett brevkort från Harriet från Lund. Hon söker mig intimt och tränger mig. Sjuk på aftonen. Bröst. Hals. Mage. 19 maj, pingstdag. Förnimmer Harriet som om hon råkat lillan. I våningen under mig hos kapten M har varit tyst ungefär en månad. Pianolan och fonografen har ej hörts. Jag trodde familjen bortrest. För några dagar sen började pianolan spela, men avbröt hastigt. Ellen berättade då att makarna skilts och att mannen satt ensam där nere. Gjorde ett fasligt intryck, och mannen i tystnad där nere hör jag lida. På eftermiddagen när jag vaknade hörde jag pionalan och fonografen i våningen under. Men även fruntimmers rösten. Jag trodde att Ems hustru och barn kommit igen och gladdes. Men där hördes strax dans och glaff och av fruntimmer som icke kunde vara av familjen. Det var en annan ton. Jag tänkte mig då hemmet intaget av hafsiga kvinnor, och kontrasten grep mig så att jag föll i gråt. Så kär var min dröm om hem och familj. Kärvt, strängt, men renande, helgd. Och så gav mig livet. Emellertid tystnade glammet mot aftonen, och dagen därpå var det tyst igen. Han var skild och firade nu en ny förlovning. Det synes ingå i mitt öde att icke få försvara mig. Så fort jag försöker få rätt ger man mig orätt och kallar det rättvisa. Om jag skulle skriva om de sista årens upplevelser. Om vad nu som trycker i mitt sinne, skulle ingen tro mig. Jag har dock smugit in en antydan i hist. Det är så rysligt, och varje försök att ändra det är omöjligt. När jag gifte mig med Bosse blev det strax barn. Men hon avundades mig den stora äran, och på elakhet gick hon bort med det ofödda barnet.
Hon förebar att jag övergivit sängkammaren. Men saken var den att hon bett mig ändra sovrum. Medan grossessensen givit henne motvilja mot min person. Hon kom igen, barnet föddes. Därpå ville hon icke ha fler barn. Men fortsatte dock leva gift. Därav uppstod leda och äckel. Vi separerade först, sedan skildes. Därpå återknöt vi och jag blev älskare och är det än? Då frågas. I vad har jag brustit? Jag blev ju upprättad. Men är det ändå icke? Ty hennes lögner äga bestånd. Trots alla vedergällningar. Jag dugde icke som man vid 50 år, men som älskare vid 58 dugde jag. Det är sublimt. Sublimt. Idag, pingstdag, åt vi naturligtvis middag ensam. När jag satt i bords kom två duvor och pickade demonstrativt på salsfönstret. Jag gav dem bröd och ärtor. De åt då. Allt jämnt seende på mig genom fönstret. När de slutat kysstes de och flög sin väg. Jag tänkte det som att en visit av Harriet och Lillan som är och fjärran och på våra söndagmiddagar. Swedenborgs lik skall hem till Sverige. Läser Swedenborg hela dagen och igår. 20 maj, andag pingst. Natten till. Vaknade vi att klockan slog 3. Samtidigt hördes en elektrisk knapp knäppa och därpå skrällde bläckhinken 3 slag, sedan 2. Jag blev icke förskräckt, men tände ljus och tog det som en varning. Drömde om mördare som jag undkom. Item om ett guldmynt i västfickan som mångfaldigades. Läser Swedenborg. Han finner under sina besök på de andra jordkloten att jorden är den sämsta av alla planeter. Medan människor där städes icke säga vad de tänka eller säga annat än de tänka. Därför har de regeringar och furstar som icke finnas på andra planeterna. Där man lever i familjer enbart och där man icke kan ljuga. Swedenborg säger, memorandum nummer 5048, att svenska nationen är på det hela taget sämre än andra och med undantag av ryssar och italienare den sämsta i Europa. Ty svenskarna säga icke vad de tänka. Stämmer. Idag är jag frisk och gick min morgontur. Vid middagsbordet. Krasch med Ellen. Medan hon givit mig urkokt svinemat. Hon sa upp. Får nu se. Får nu se vad som kommer. Hon stannade. 24 maj. På morgonen stark kontakt med hot som följde framåt hela dagen. Hela dagen ökade mot aftonen. Eljest dagen tung. Färglös. Det är märkvärdigt att ha kontakt och harmoni med hot. Det ger en viss ljus lyftning fastän hon hatar mig på ett plan. Hon anar mig ibland vem jag är. Men så komma onda inflytelser utifrån. Hon måtte stå mycket högt och mycket lågt. Hon är den ondaste och uslaste människan jag råkat. Den dummaste och fulaste. På ett sätt. Men ibland även motsatsen i allt. 29 maj. Svarta fanor kommer ut. Uppgjorde om blåboken på utmärkta villkor. Beslöt stanna i staden och i våningen. 11 juni. Telefonen från obekant fru att Ebba stulit Harriets förlovningsring. Den kom bort 17 februari 1906. Eget är att strax före telefonen om ringen med en safir och 2 diamanter
var jag sysselsatt med ädla stenar och en bok med färglagda bilder av sådana ligger ännu uppslagen bredvid mig. 12 juni. Fru Kryger på besök med ringen. Jag återsände den till Harriet med ett slutbrev och avböjde henne visit. 13 juni. Brev från Harriet. Kärleksfullt. Gökklockan hördes på aftonen intensivt. Strindberg till Harriet Bosse 25 juli. Min kära, att råkas för att skiljas är ju mera smärta än glädje. Men då vi skola leva i samma stad så är det väl bättre dragas samman än förvandlas till spökande minnen som man icke vet om man törs hälsa. Därför frågar jag om ni vill komma till middag om söndag klockan 3. Er August Strindberg. 25 juli. Vänligt brev från Lillan. Harriet. 29 juli. Harriet och Lillan kommo. Men Ellen gick så att vi ingen middag fingo. Jag dukade själv kall mat klockan 5. Så kom Rut. 4 augusti, söndag. Rut gick. Fröken Johansson kom. 22 augusti. Idag för 6 år sedan, 1901, på Harriets namnsdag och min fars födelsedag, gick Harriet sin väg med mitt ofödda barn utan orsak. Samma dag föll en bolid i kusken invid kapella. Idag för 1 år sedan visade sig en komet i Pegasus. Jag läser nu korrektur på blå boken och känner som om därmed vore min mission slut i livet. Jag har fått säga allt vad jag hade att säga. 6 oktober. Årsdagen av 1. Annas bröllop. 2. Min misslyckade Parisresa 1879. 3. Harriets åtkomst med mitt barn 1901. Jag skulle ut att åka med min Ann-Marie. Harriet, som jag icke sett på 2 månader, kom ner till vagnen. Siri von Essen, som varit i staden 14 dagar, reser idag. 24 december, julafton. Ensam. Tungt. Harriet hade bjudit mig, men jag ville inte. August Lindberg på besök. Telefon på aftonen från Axel Jäderin och Tora Olin. Absolut ensam. Hela dagen och kvällen med. Strindberg till Harriet Bosse cirka 24 december. Låt oss icke råkas, det är för plågsamt. Nu på 7:e året detta eviga avskedstagande har jag icke lidit nog. Och den värld du lever i har jag brutit med för all tid. Mitt barn stals ju ifrån mig redan i moderlivet. Sen har man stulit dess sinne. 1908. 26 februari. Lillan och jag ute och åkte. Kontakt med Harriet igen. På avstånd. 3 april. På eftermiddagen före 5 förnimmelsen av Harriet. I detsamma möbelflyttning i taket. Jag sprang upp. På aftonen kom Ann-Marie. Sen följde jag Lillan. Vid hörnet av Kalaplan kom Harriet.